Hej och välkomna till dagens handstående skola för alla som inte kan utan vill lära sig stå på händer. Innan man står på händer så ska man tänka på att värma upp axlar och handleder, som Kajsa här, min dagens elev, gör. Lite är bättre än inget, oavsett när och hur och var du vill stå på händer. Tänk på att man ska stå på hårt underlag, för det är skonsammare mot handlederna än vad mjukt underlag är. Och det första man ska göra är att prova om man klarar och vågar ha vikt på armarna. Så då kan man från stående, eller så sätter man ner händerna i marken. Så ska man börja sparka upp lite lätt. För att se att man med raka armar kan ta sin kroppsvikt. Hälsa, då kan man prova. Bra. Yes. Om man har raka armar så kan man låsa armarna. För att man är mycket starkare med raka armar än böjda armar. Så att det har inte så mycket med stora muskler att göra, utan teknik, raka armar. När man ska passa någon på händer, då tar man fram. Det är mycket bättre att stå med en kompis än mot en vägg. För mot en vägg kan man luta sig. Och hela poängen med att stå på händer är att man ska lära sig balansera på händerna. Så att Kajsa ska få sparka upp mot min arm. För om jag står rakt emot, då kan jag få en spark i ansiktet. Och det kanske jag inte vill. Så att ut med armen. Kajsa kommer få sparka upp så att hon nuddar sina ben på min arm. Så ska jag visa hur man passar. Då tar jag tag på varsin sida av benen. Hur ska du göra nu? Då får du bättre syreupptagning i musklerna.